jag vill att folk ska sexualisera sina liv i den meningen att de inte låter det begränsas till någonting kommersiellt eller någonting som bara lever inom relationen, inom vissa delar av relationen, utan det här ska finnas med hela tiden. Ja, jag heter Marika Smith, jag är 26 år, snart 27, och jag jobbar som sexinspiratör. Just nu så håller jag på med workshops då och då, med RFSU och även i andra organisationer, och jag har rest runt lite med den till olika sammanhang, varit med på Pride och lite olika sådana evenemang. Och det handlar om att man gör egna sexleksaker eller använder föremål man redan har som sexleksaker. Och den tanken föddes ju i det här jag pratade om tidigare, att jag tröttnade väldigt mycket på det här industritillverkade sexleksaker och industrin som har växt upp kring det, och att kartongerna var väldigt fula och den fula sidan av porren liksom dök upp där, och det var väldigt tråkigt att det skulle kopplas ihop med njutning. Och sen så upptäckte industrin att kvinnor är en väldigt köpstark grupp numera. Och så blev plötsligt alla sexleksaker designade och liksom det var små blommor på, och de var enkla och stilrena i formen och dubbelt så dyra också plötsligt, bara för att de kunde ta betalt för designen. Och jag tröttnade på det här enkelspårigheten i det här, men det fanns inget miljötänk överhuvudtaget. Nu finns det lite så, men de ligger efter väldigt mycket, och det tyckte jag, så här, varför ska jag vänta in en bransch som är väldigt trögrörlig. Så här kan jag göra något mycket roligare. Nu ska jag visa hur man kan göra sin egen piska av lakrissnören. Så nu har jag jordgubbssnören. För det tycker jag är godare, så då kan jag äta upp den sen. Då tar man snörerna. Och sen så, det är lite pill. Men jag börjar med att göra en knut på mitten. Och sen kan man ju vara så här hur petig man vill med hur snyggt det ska vara. Så. Knut på mitten. Och sen, alla tjejer i alla fall vet hur man gör fläta. Delar upp i tre och sen börjar fläta. Ska vi se. Och sen blir remmarna som blir över blir själva svansarna. Så. Där typ. Och sen tar jag den här som blir av och blir över och knyter om. Och man får vara lite försiktig när man drar. Så där. Och då har man en jättefin piska, så håller man i den. Och sen kan man... Vuxna människor är inte så vana vid att kunna fråga någon som kan någonting på riktigt och kan verkligen svara. Och som dessutom är där för att vara glad och inte bara, men glöm inte kondomen. Man kommer i kontakt med sexualitet som vuxen, antingen kommersiellt, när man ska köpa någonting eller via kvällstidningar eller liksom någonting sånt, eller via sjukvården när det är något problem, eller om det är, eller i värsta fall via rättsväsendet att det är något som liksom övergrepp eller någonting. Men det är sällan man kommer till det här glada men seriösa, och det uppskattar folk jättemycket. De verkligen kan börja häva ur sig vad som helst och börja prata på gatan när jag står och delar ut kondomer om fantastiska saker. Den här är för fittor, den kanske är något mer sofistikerad i sin utformning. Det är, fast inte mycket, det är metalltråd. Och sen är det två stora pärlor och två små pärlor. Och då gör man den så att den är lagom stor för ens finger och lite större. Och så trär man på den på fingret så. Och sen att det är lite mellanrum här gör att de här pärlorna löper fritt. Och sen vänder man på den så, och så håller man emot med de fingrarna. Och så rullar man de här över klitoris så att den liksom lite kläms emellan här. Som ett onaniredskap. Sen har vi de här till exempel också. Det är såna här proppar som man har i karaffer. De ska liksom sitta så, i vinkaraffer och så. Men de har ju väldigt så här analpluggsliknande form, tyckte jag som har jobbat med sånt då. Så jag kände ju igen direkt formidén. Det här med att den är smalare här och sen spetsig längst fram. Den här är lite läskig för den ser lite vass ut. Så här. Sen kanske man inte vill använda den. Men man ser ju direkt på formen vad det skulle kunna vara. Den här är lite snällare. Och då är ja, den är spetsig för att man ska kunna få in den, och sen är det lite ett stopp här så att den inte försvinner in där. Och det är samma idé som när man använder den i kraften. Så det, och de är glas. Jag mår väldigt bra av att låta min sexualitet vara med i mitt liv och driva mig i andra saker jag gör och brinner för. Och också finnas med i, som en del av en allmän så här, sensualitet. Jag kan ta ett tyg och känna så här, åh, det här är ett jätteskönt tyg att ta i, och då kan jag koppla det till min sexualitet. Jag behöver inte bli kåt av det, men ja, på något sätt
känna att jag har det med mig. Så det driver mig verkligen. Och det vill jag förmedla.